Hjärtligt välkommen ska ni vara till ännu en unboxing. Och framför mig så ser jag Gorot, Captain of the Morannon. Och så har vi Zagdush, Orc Captain. Och det här är nya karaktärer som kom med Gondor at War som tillhör Mordor. Här ut. Här var det fina delar. Nu ska vi se. Här har vi Gorot. Ta en titt på honom först. Han är en Hero of Fortitude. Har den karaktäristiska Morannon-rustningen. Så ser han ut. han är ju bra. Alltså fight 5. Två attacker, defense 6. Han har en 200 mace och burly, vilket gör honom superbra helt enkelt. 3 might. Så här kan man verkligen boosta upp armén. Oj, där ser vi Zagdush. Lite grann av Zagdush-grejerna också. Det som är häftigt med honom det är att han kan... Om man håller på att förlora sin sista bund så kan han slänga fram en ork som tar bundet istället och så kan han överleva. Om man använder det här rätt så har han ett hyfsat långt liv framför sig. Sen har han också Heroic Strike, vilket är jättebra. Lite dyrare än en vanlig ork captain, men väl värd en investering. Sen har vi Zagdush. Och han kommer i flera olika bitar. Själva modellen ser ni här. Så ska han ju se ut när han är klar. Så han har ju två vapen. Och det ser man också i hans profil. För han har 3 attacker. Han är lite special. Nu ska vi se om vi hittar hans huvud. Där är hans huvud. Ja, han ser ut som en riktig ful ork. Och där är en liten sten som han står på. Han har 3 attacker från början och 3 might. Och han är en reckless fighter, vilket gör att han kan sänka sin defense till 4 innan en fight. Och sen så kan han höja sin styrka till 5. Och med 3 attacker är det här naturligtvis jättebra. Reckless Fighter. Heroic Strike, Heroic Strength. Vilket gör att han kan boosta sig ännu mer. Så här är en tillgång för Mordor. Helt klart. Det var de två figurerna som finns i blisten. Som vanligt så håller fortfarande hög kvalitet. Det är inte så mycket skägg och rensa upp på de här. Utan egentligen bara diska av dem i ljummet vatten med lite tvättmedel eller diskmedel i. Så färgen fäster lättare och sen så limmar man ihop dem och sen är det bara att måla på. Det här var slutet på unboxingen. Skriv en kommentar, gilla om ni vill. Så hör vi och ses i nästa unboxing. Ha det fint. Morsning.